Fra Norge til Sverige, til den til en idyllisk svensk øy. Just det. Funker den, ja? Jajamän. Så tar vi den litt bort. Nei, altså, kjøper den. Så bare tar den litt grann bort. Sånn. Så, ja. Bra. Alle sammen, det går litt sånn over stokk og stein her. Det så mange fantastiske Kim-forfattere her. Så mannen som allerede sitter i stolen her, kjenner dere sikkert til mange av dere. Han har nettopp komplettert Ølandskvartetten. Fire fabelaktige bøker om, altså hvor hver bok er lagt til en sesong, en årstid, på mystiske nesten magiske Øland. Velkommen til Johan Teori. Takk. Takk. Jeg snakket jo litt med deg i går, intervjuet deg i går, Johan, men vi må snakke litt mer om dette med sesongene, for nå er du på fjerde årstid. Ja. Sommersesongen på Øland. Fortell om Gravrøys, den siste boken, den avsluttende boken i kvartetten. Ja, det är ju lite speciellt Öland. Öland är ju en ö i Östersjön som väl inte är lika känd i Norge som i Sverige. Men i Sverige så har väl alla antingen varit på Öland eller tänkt resa dit. Och det är ju just, och det är säkert många norrmän som har varit där också, men bra. En vän sitter här. Men så just det där att det är en sommarö har varit gjort att jag... Det var nog delvis jag gjorde det att jag började med hösten för att visa att det finns ett annat Öland också. Så att min första bok, Skumringstimmen, utspelar sig på hösten när alla turister och sommarboende har åkt hem. Och det blir väldigt tomt på Öland. Och sen fortsatte jag och gjorde en sån här quattro stagioni, att jag skrev om de fyra årstiderna på Öland. Och så den andra boken, Nattefock, utspelar sig på vintern. När det bor ännu färre människor på Öland. Hela byar står tomma. Och våren då, Blodleje, som är den tredje romanen, då börjar det komma lite mer människor och flytta in i stugan och göra i ordning dem. Och sen då sommarromanen Gravröjs, ju då den stora flodvågen av sommarboende och turister kommer. Jag tror det kommer 150 000 personer på sommaren, just mest i juli då. För att det är då solen lyser som starkast. Och det är 150 000 på en öj där det vanligtvis bor. 15 000. Ja. Ja. Så då, men det är bara 6 veckor kanske. 6-8 veckor när ön lever upp som mest. Men det blir ju en annorlunda historia då än de andra tre. Den blir lite mer intensiv. Det är mer möten och mer, kanske mer drama också. Det märkte jag när jag skrev den. Ja, för hur var det forskjellig att skriva om sommarsäsongen på Öland kontra vintersäsongen, som du själv säger är väldigt stille och... Ja, det var lite svårare, för att då var jag tvungen att välja vilka av de här 150 000 människorna ska jag skriva om. Jag kunde inte skriva om allihop, insåg jag. Ja, vem var det som ska dö? Ja, det också. Det är alltid hemskt. Men jag skrev då om några personer som kommer till Öland för att antingen jobba eller bara semestra. Och det som det börjar med, kan man säga, det stora dramat i början, det är att det glider in en sen kväll på norra Öland, så glider det in ett fartyg i viken som heter Stenvik, där jag själv växte upp på somrarna. Och det är ett fartyg som är fullt av döda och döende sjömän. Och den som upptäcker det här är en liten pojke som har rott ut med gummibåt ut i sundet och hittar den här båten. Och det startar en serie händelser, och den som blir intresserad av det här är en gammal man som heter Järlof, som är en sorts detektiv. Han är snart 85 år, så att han rör sig inte så mycket, men han har tid att sitta och fundera. Så han tar sig an det här mysteriet med båten och inser att det är en väldigt gammal historia. Så kan man säga att det börjar. Men hur är det, alltså, när du skriver om en huvudperson som är 85 år gammal? Alltså, hur sätter du dig i mindsetet, alltså i tankarna till en 85-åring? Ja, jag jobbade några somrar på ett äldreboende, säger man så i Norge. Alltså, så att jag umgicks mycket med äldre personer då, och fick tidigt in med det här intresset för äldre personer. Och att många kan känna sig lite bortglömda ända tills man sätter sig ner och pratar, så har de massor med historier att förtälja. Och det är fantastiska saker, och jag tror det var där som Järlof började någonstans.
För han bor ju på ett äldreboende på vinterhalvåret. Sen flyttar han ner till sin stuga då vid kusten nu på sommaren. Och lösa mysterier. Ja, men han är en sorts länk tillbaks till det gamla Öland. För nu är det ju som sagt turismen som man lever på Öland. Men han minns ett annat Öland när man sysslade med stenbrytning och fiske och skutfrakt och sånt här. Savnar han det? Alltså mimrar han? Ja, allt var bättre förr. Ja. Så att han tycker nog alla som han tycker det kommer för mycket folk. Han tycker det är för mycket stockholmare. Så att, men innerst inne, även om han är lite butter på utsidan, så är han snäll innerst inne och hjälper folk. Jag för att i den nya boken din, Gravlös, där får du ju för första gången, alltså verkligen det stora clashet, alltså clashet mellan stockholmare och bygdefolket. Alltså ja. Stockholmaren som kommer med sina spissa skor och rosa skjortor och ja. Champagne ja. Och bara invaderar bygden. Var ställer du dig? Ja, men jag är ju inte ölänning, jag bor ju inte där året om. Så jag är ju lite besviken. Är du champagnemannen? Nej. Jo, det är därför jag är försenad. Jag har suttit på en bar här. Nej, det är jag inte. Utan, samtidigt, jag är väl lite kluven för att jag kommer från utifrån. Men samtidigt så har min mors släkt bott på Öland i många hundra år. Så att jag har båda sidorna på något sätt. Och det är kanske det som underlättar att skriva en sån här historia. Där det båda handlar om bofasta och besökare. Och konflikterna mellan dem. En annan viktig ting i boken din är ju att vi blir tagit med tillbaka till 30-talet och utvandringen till Amerika, ja. Till USA. Kan du fortälla om, för som jag har förstått det så är det baserat på alltså, din egen släkt och egen släkt som utvandrat till, ja. Till Amerika. Får du fortälla lite om det? Ja, det var alltså tiotusentals ölänningar reste ju till USA. Och även till andra ställen. För att söka lyckan. Ja, för att söka lyckan. De gav sig iväg åt olika håll. Och de som lyckades hörde man om. Det var de som kom tillbaks och visade sina pengar och så. Men de som inte lyckades, de försvann ju bara. Och på något sätt så tycker jag att de är mer intressanta. Och i min släkt så fanns det ju verkligen två sådana fall. Det var min morfar som hade två farbröder som reste i början på 1900-talet. Reste de ut som unga. Och först reste storebrodern som hette Hugo och han hamnade i Chicago där han skrapade ihop pengar och öppnade ett fysioterapeutiskt institut. Ja, det är ju som gym idag. Träningscenter. Ja, träningscenter. Chicagos första träningscenter. Och det gick jättebra. Även så det var på, the American dream. Ja, på 20-talet. Så då lockade han dit sin lillebror att komma som hette Martin. Och Martin kom över till Chicago. Och var där några veckor och var ute lite för sent en kväll och blev rånmördad. Ihjälslagen på gatan. Så att bara de två bröderna lyckades helt olika i USA av mina släktingar. Och det har alltid fascinerat mig. De här som lyckades och de som inte lyckades. Och det här gravröjer sig delvis en historia om de som inte lyckades då. De som kom vilse och gick under. Vilken typ av reaktioner har du fått ifrån folk som... kanske har utvandrat själv eller som måste ha släktingar. Har du fått några reaktioner på? Jag har ju fått lite läsarbrev från USA. Inte om Gravröjs, för den har ju inte kommit ut. Men de tidiga böckerna har amerikanska ölänningar hittat en del och läst. Och tycker det är kul att läsa om sitt gamla land där deras föräldrar eller farföräldrar kanske kom ifrån. Så där har en liten publik. Angående med så forskjelliga land, lupending. Som alltid är intressant att spöra svenska författare om. Får du forskjelliga reaktioner på böken din i Sverige kontra i Norge? Eller läser vi dig likt? Jag tror det. Jag har inte märkt. Det är väl lite olika traditioner och så har vi ju. Jag insåg inte förrän nu att ni inte riktigt firar midsommar som vi. Att ni dansar runt midsommarstången och sådär. Så att det trodde jag, det gör väl alla här. Men så är det ju inte. Så att, men det, har jag faktiskt, det var någonting jag insåg när jag skulle bli utgiven i utlandet. Då började jag tänka mer att jag måste vara mer pedagogisk och berätta lite mer. Jag kan inte ta en midsommarstång för givet att alla vet vad det är. Så att då försöker jag berätta lite om sådana traditioner. Ja, för det är ganska intressant. För att väldigt många svenska krimförfattare brukar den
säga, den magiska, idylliska midsommarnatten som ja. Utgångspunkt. Alltså, du gör det i din sista bok. Henning Mankell gör det väl i ett skritt efter, börjar väl med midsommarnatten. Ja, just det. Men så för oss, eller i vart fall för min del, så är det sådana, för mig så framstår det att dansa runt en stan i sådana rara kläder på midsommarnatt. Framstår lika exotisk som ett annat jag håller på med i Japan. Ja, ja. Ja. Men och så har vi människor för också. Ja. Men jag bara tänker, alltså, jag har läst akkurat det med alltså, typ den svenska skärgården och midsommarnatt och den egentligen så klassiska svenska idyllen. Den dukar ofta upp i svenska krimromaner. Varför är det så perfekt setting för krimromaner? Det är väl att, kanske att den inte varar så länge som vi hoppas. Att det alltid är något som bryter in. Mm. Som sommaren är ju fantastisk i Skandinavien, men den är ju väldigt kort. Vi har till och med en svensk låt, Sommaren är kort, av Thomas Ledin. Det mesta regnar bort. Den spelar vi varje sommar för att påminna oss om att det varar inte länge. Och för låten är färdiga sommaren färdig. Ja, precis. Avslutningsvis, Johan, nu har du skrivit om 4 årstider. Och du är en väldigt god författare, men jag tror inte du klarar att finna upp en ny årstid. Nej. Vad ska du skriva om då? Jag börjar på en ungdomsbok. Okej, okay, akkurat som gör något på med... Ja, just det, precis. Ja. Min ska äga rum på medeltiden. Uppe i norr, vid den, ja, någonstans mellan Sverige och Norge. Det fanns ju inte riktigt då. Men någonstans där uppe i fjällvärlden utspelar den sig mest. Blir det mystiskt? Det blir mystiskt. Det blir vissa sagoinslag och så här. Jag släpper inte det. Nå kan vi förvänta att läsa... Later som vi köper den till... Nästa vecka, ja. Det är väl en yngre tonårspublik kanske, ja. Mest. Men jag hoppas andra kan läsa den också. Jag vet inte när den blir klar, jag har kommit 50 sidor. Jag åker hem nu och skriver på. Ska jag slippa dig igen till skrivningen? Tusen tack till Johan Theorin.